17. Tillsammans så är det 8 och 9. Ska vi strax titta på Inte Maria som får det med Kristoffer, Marcus Rasmus, Martin Hugo, Anton och Anna. Och med det nya intervallet som presenterades av Svartalet. Var det ett kort spel här med de två i sektorn i Salon och tre Gustav Henriksson skådespelare. Fyra kan det vara ytterst i Svartalet och fem med dessa inhållsskådespelare. Fast det är Svartalet Kristusson i Svartalet. Men sju, Jenny Chan och nästan var Svartalet i sektorn. Strax är vi i målen här från 9 hit och vi går fort här. Vi ser tiden stanna på 26.67 alltså för Rasmus Hansson och 26.67 snabbaste. Sen har vi två stimmar redan på samma tid. Sofie Lindholm från Väsby på bana 2 och Marcus Jonsson från